Ja, men vet du innan bara gjorde bara en lassan ner? Mattan tar sig fram då sig. Man kan ju veta. Pullna med en massa goda kring vart. Jag är pelanki. Amma rolls. Han är här peta av dig då. Amma. Wow. Cheers. Ni sa att vänta nu, vänta, vänta, vänta. Se. Oh, oh, oh. Ambula whisky cocktail lega. Sudah mati. Wow.